Axel Norén, sista hemmamatchen. Ganska signifikant insats. Ett mål och startelvan igen. Hur känns det? Väldigt skönt. Man kämpat ganska länge för detta nu. Och sen man får göra mål med, men det är underbart att vinna på Strandvallen sista. Vi tror vi är obesegrade här i år. Så vi har gjort det väldigt bra i år, så det är skoj. Ja. Det var inte det hårdaste skottet du har skjutit i mål, antar jag. Nej, det ska jag nog inte påstå. Men det gick in, det är det som räknas. Ja. Nu har du startat ett par matcher i rad. Hur ser du på nästa säsong nu? Du, jag har ingen aning vad som händer nästa säsong. Jag får sätta mig ner och snacka med Mjällby och se vad som händer och vad de har att säga. Så vi får se vad som händer. Yes.